All my soy like my bitch. Jo, jag köpte nog Fredrik sasist. Vad sa du? Hur går det att köpte sasist? Ja, det var innan sommaren. Det var jävligt bra faktiskt. Ja. Men nu när jag började satsa på bordshockey, ja. Så, och jag står ju på spelar och böjer fram, så har det faktiskt börjat göra något igen. Var känns det mest? Nej, det är nere i ryggen på samma ställe. Där är det? Ja. Så tittar du. Tack då. Ursäkta.